Jag kommer spöa dig, tomten. Jag är kåk. Vad har du för någonting då? Men vad fan? Hänger du här eller? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Oj, helvete. Det kanske var, jag skulle räkna 5 steg, så var det nog. Eller var det 6? Jag får ta det igen. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3. Vad i helvete. Jag kommer inte ta mig till tvättstugan. För jag för mig man skulle räkna 6 steg när man skulle ner för trapporna. Och så var det inte det. Så jag tänkte att om man räknar 5 då. Men då kommer jag ju bara till näst sista. Så det blir nog ingen tvätta idag.